Daddy's Issues heter den podden som tar upp i princip alla möjliga och omöjliga ämnen. Och det är Julia Frändfors och Julia Liskova som sitter här, ja, som pratar sådär som man kanske gör i ett litet rum med en väninna, men ni gör det inför, vad har ni i snitt, 50 000? Nej, gud, upp. Okej. Det var jag som fick den sitt. Snittar det var länge sedan. Ja, men säg vad ni har. 70 då. 70 000. Ja. Det är väldigt många som följer er och lyssnar. Och det är ju, jag har ju också lyssnat och jag har både skrattat och tänkt, herregud, vågar ni prata om det här? Och så, ja. Tyckt om er och så. För det är, ja, det som är meningen. Ja, verkligen. Ni kände inte varandra från början? Nej. Inte hur gick alls det till när ni fick frågan då? Det var av en slump faktiskt. Vi såg också, ja, ett annat ärende. Ja. Men klickade direkt och satt och gapade. Och började prata så här. Ja, i munnen på varandra. Så var det min kollega och chef Hanna Vedell som bara, nej, ni borde ha en podd istället. Och då vågade vi inte säga nej, så det var bara att gå in och köra. Det slängdes bara ut till oss. Ja. Liksom. Vad var det ni direkt klickade på? Vi började faktiskt prata om våra pappor. Ja, precis. Just så det. Vi spikade namnet innan vi hade spelat in en sekund. Exakt. Berätta vad det är med papporna och det är det som är poddens kärna. Ja, det är att vi båda har växt upp utan våra pappor. Ja. De är ju vid liv, men de har inte varit närvarande i våra liv. Och det var som någon slags utgångspunkt. Mm. Hur kan det ha format oss, om det har format oss? Eller har vi bara de problemen vi har av någon annan anledning? För men det var liksom grunden. Har era pappor som, inte, som lever men inte är närvarande, har de hört av sig när de har hört? Nej. Jag tror inte de har hört något. Nej, de har inte hört. Hur har det format era liv? Ni är ju inte, sitter ju inte ihop, så ni har ju varsitt liv. Ja, alltså det är väldigt svårt att veta. Men jag menar, det vi började prata om var att vi båda drogs till äldre män. Ja, och att vi vill att våra pojkvänner ska vara våra pappor. Lite så. Ja. För ni har minus. Pappa är minus kontot. Ni behöver fylla på, låter det så. Ja, att vi typ, också när vi var unga sökte mycket bekräftelse från män. Typ, och så vill man hitta ett varför. Och då är ju också så här, svårt när vi sitter hos en psykolog, så är det första psykologen vill ju komma och säga, men inte din pappa som är problemet? Och det är också lite så här, kan man överdriva det då? Betydelsen av en fråga? Ja. Alltså vi är båda manliga förebilder. Andra manliga förebilder. Så att jag menar, vi har inte... Men ni säger bland annat att en komplimang från en man, helst en äldre man, väger mycket tyngre. Ja, ser ni på den? En från en tjej? Ja, inte liksom, rent liksom rationellt och värdemässigt, men känslomässigt så väger det tyngre. Ja. Men vi vill ju belysa det för att så här... Varför är det så? Ja, och varför är det så då? Ingen jävla aning. Ni håller ju på att utforska det här hela tiden. Ja. Alltså det finns enkla anledningar som så här, vi lever i ett patriarkat. Mm. Och sen kan det ha något med våra papper att göra. Kan det ha att göra? Att vi inte fick det från just... Exakt. Jag tror att det är ett kluster av olika saker. Mm. Liksom. Jag lyssnade nu på den podd som väckte väldigt mycket uppmärksamhet. Mm. Och det skrevs om det så. För att du kommer in, ni heter ju Julia båda två. Mm. Julia, vad ska man säga, L. Ja. Du kommer in i podden när ni ses och är väldigt, väldigt ledsen. Du gråter och gråter. Ja. Och du är ganska hård och trött på det här. Ja. Berätta för de som inte har lyssnat. Nej, men det var att jag var på dåligt humör eller var ledsen för någonting. Något gammalt samtal som vi hade haft. Och så tog jag upp det och tyckte att jag fick ett hårt bemötande. Och då brast jag och började gråta. Och då blev jag svinförbannad och trött på hennes ångest. Och det är så att du berättar ju att du har mått psykiskt dåligt och sökt psykakuten. Ja. Och du är lite trött på det, säger du. Ja. Det är hårt, men ändå. Berätta hur det kändes för dig, för det här är ju ursprunget ur... Jo, men det är väl mer... Kan vi prata om det här utan att bli ovänner igen? Nej, men det är väl mer att jag kanske har en annan syn på det. Jag är väldigt såhär, har du problem, lös det. Är du trött, så gå och träna, ät. Upp med dig bara. Typ. Jag är väldigt allergisk mot... svaghet. Typ. Det är också så här, för grund av att jag själv är svag. Och jag vill ju bara ta bort den sidan, att den inte ska synas. Och jag kan ju låta väldigt hård när jag pratar. Mm. Och Julia har väldigt svårt för just att bli skälld på. Så att, för vi är ju sjukt olika. Mm. Så att, jag menar, jag tror också att det man får tänka på är att det här var ju liksom avsnitt 39. Ja. Och då handlar det också om att jag har ju fått den här hårdheten i många avsnitt. Du har ju aldrig daltat med mig. Nej, jag daltar inte med någon. Nej. Så att jag tror bara att för mig var det att det rann droppen över. Ja. Och att vi har ju en podd där vi är
extremt privata. Mm. Och så här, hade det här varit ett möte mellan bara dig och mig så hade jag reagerat likadant. Sen har vi haft liksom ett ännu värre bråk efter det som vi glömde spela in. Ska vi lyssna lite? Vi har plockat ut en liten bit ur den här. Mys. Podd 39, var det? Mm. Jajamän. Ja. Mm. Okej. Okay. Om du tror att jag är stolt över hur jag mår, eller om du tror att jag inte redan fucking föraktar mig själv, hatar mig själv för att jag mår så här, så tror du fucking fel. Och det gör så jävla ont att våga, för ett, jag sitter med en jävla mick och berättar för dig att jag är skitledsen och gråter, och då det jag möts av är liksom är att du typ dömer mig och tycker att jag är larvig. Det du får mig att känna då är att jag bara är en tönt som bara vill ha uppmärksamhet, som egentligen inte mår så dåligt. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det är jättefint att du säger, men det som jag har problem med är, det är inte bara dig, det är inte personligt, utan det jag har svårt med, som jag kanske är en oskärmig sida, är när folk mår piss men inte gör ett skit för att må bättre. Högg vi det lite där. Härliga tider. Ja, hur kändes det att lyssna så efteråt? Nej, men det var det liksom. Men jag kände väl exakt som jag sa. Men liksom. Finns det något bra i att någon istället för att bejaka när man mår dåligt och gå in i det, säger att men nu jag kan inte lyssna längre? Finns det något som är bra? Ja, men jag tror att det råder en stor missuppfattning här kring att folk som mår dåligt eller att lider av psykisk ohälsa, att det är att man känner att folk bara bejakar, att man pratar. Alltså, även om så här, psykisk ohälsa stiger och det pratas om, så är det fortfarande, det är väldigt skamligt. Och det är väldigt, liksom, hur samhället ser ut är inte att så här, om du mår dåligt kan du vara hemma och vila. Det funkar inte så, man måste betala sina räkningar eller gå till skolan. Eller liksom, så att för mig så tror jag mer att det här var ett rum där jag ville liksom få ur mig allt. Jag ser typ vårt poddande som ett terapirum där jag kan bara säga fan, det här känns jävla jobbigt. Mm. Så att det är liksom inte... För det är ju ganska tabu, även om, för det är ju en känsla som är din och viktig. Men det är också tabu att prata om de som står nära som till slut inte riktigt orkar längre. Ja. Och, för det är ju lite det du ger uttryck för. Mm. Och din egen, att du har svårt för svaghet. Mm. Exakt. Var det svårt att säga dem och vara på det sättet som du var? Nej. Det var inte så svårt faktiskt. Mm. Jag är ju sån som person. Men kan du känna igen det här att det är lite tabu att säga... Ja, speciellt nu när det är så här man ska vara så förstående alla. Liksom. Men jag har ju aldrig riktigt tyvärr hoppat på det tåget. Jag är ju liksom extrem åt andra hållet. Jag vet ju att det är en oskärmig sida. Men hon har ju lärt mig nu hur jag ska hantera min egen... Vi lär ju av varandra. Exakt. Liksom. Du kanske såg det på ett nytt sätt när jag berättade hur jag kände. Och jag på riktigt, bråket slutade med att jag bara, aha, shit, jag kan inte vara så här jävla hård. Jag kan inte säga ryck upp dig, för det funkar varför inte. Varför tror du att du är så hård? Vad är det som det är för känsla? Du har fått syn på, du säger att du har lärt dig. Jag vet inte varför jag är så hård faktiskt. Det är ett sätt att skydda sig ofta är det ju också. Ja, gud ja. Det är så, men det är... För ni blir ju väldigt sams. Väldigt sams i slutet utav den här podden. Och sen när jag skiter och sen sitter vi och garvar. Ja, exakt. Liksom. Och säger förlåt till varandra och så vidare. Men den allvarliga sidan av det är ju att du har mått väldigt dåligt. Det berättar du ju om. Mm. Hur mår du nu? Jag mår bättre nu. Mm. Ja. Liksom, man lever ju med, alla har väl sin dos av ångest, men det är bättre nu. Mm. Och då får man reda på i den senaste podden att du har börjat gå i terapi. Ja. Och att det har varit bra. Ja, väldigt bra. Mm. Väldigt bra, faktiskt. Verkligen. Vad skulle ni två säga? För psykisk ohälsa är någonting som återkommer i podden mycket. Jag försöker liksom simma bort du från simmar det. Bort från den. Men varje gång jag är på väg ut hit så kommer Julia och sliter. Du får ju allergiska utslag så fort jag nämner ångest. Eller antidepressiva. Men det är ju väldigt mycket. Det är ingen podd om psykisk ohälsa. Nej. Det vill jag ändå liksom säga. För men det finns andra poddar. Det har handlat mycket om. Men jag tänker ändå vad det beror på. Att det är så många som känner igen sig i dig. Ja, det är det ju. Verkligen. Det har jag inget svar på. Nej. Så. Det bara är väldigt många som kanske också tar tag i det och ber om hjälp. För det kanske man inte gjorde tidigare. Nej. Vad skulle du säga att vad den handlar om? Ja. Alltså jag tror att receptet på att den har blivit så jävla framgångsrik är för att vi är sjukt olika. Mm. Det är ingen som vill lyssna på en podd med två som sitter och håller med varandra. Liksom. Hon har ingen aning om
99% av de sakerna jag säger. Hon vet inte ens vilka Oasis är. Alltså, vi har inga gemensamma referenspunkter. Vi kommer från två helt olika världar. Nej. Och vi håller känna varandra på vägen. Vi kommer aldrig hålla med om varandra. För att man ska få reda på vilka ni är. Vilken värld kommer du från? Oh, ja, gud. Vilken värld kommer jag från? Du kommer ju mer från, du har jobbat med tv. Ja, medievärlden. Ja. Och växt upp. Jag vet inte, jag har barn upp? Till exempel. Ja. Och liksom 30 plus. Så hon är student. Alltså, så där. Jag tror det gör också att man kan få en liten bredare målgrupp. Dels att vi inte kände varandra när vi började podda. Så då fick lyssnarna vara med. Det var inte två bästisar som satt och hade en intern konversation. Liksom. Man skrattar väldigt mycket när är det du tror jag som pratar om sex? Ja. Inte så att det är svårt att prata om sex, men att ha sex och visa sig. Ja, det är såna härliga ämnen som jag bland annat kan ta upp. Ja, men jag ska väl säga att vi pratar om ganska obekvämt. Vi pratar inte om så vackra, fina saker. Nej, någon sa typ, eller det var Nöjesguide som skrev, att det är som att lyssna på två typ syrror som pratar. Alltså stå mot en dörr. Ja, tjuvlyssna. Mm. Och det är väl också någonting för som folk gillar. För då reagerar du, va, säger du? Mm. För du vill att det ska vara mörkt och det ska vara tyst. Och det ska, sex är ingenting man visar upp. Och, sådär. Nej. Och det är säkert många som känner igen sig i det här, fast man skulle aldrig berätta om det. Nej. Det är som att vi plockar ut allt fult och obekvämt som kan hända i ens liv eller i en vardag. Mm. Och så pratar vi om det. På ett roligt sätt. Exakt. Jag tror att vi lever i en ganska förskönande värld i sociala medier. Och därför tror jag att det är lite härligt och lite skönt att lyssna på två som inte är väldigt långt ifrån perfekta. Så, och just i samma podd gör du med reklam för en onaniapparat. Ja. Ja, som du säger, det bästa som har hänt. Ja. Då blir du... Och det är ju roligt, då backar ju du ut. Men det är kul, för du är ju äldre än mig och du är ju vuxen. Och du har ju det här som jag avundas, att du kan bita ihop, att du kan vara stark. Men ibland är det som att det är du som är tonåringen, om jag ska prata om då ångest eller känslor eller sex. Att du blir så här, nej, det vill jag inte prata om. Att det är nästan du som är, liksom. Vi är osäkra på helt olika sätt, men vi båda känner väldigt mycket. Och så har vi helt olika mekanismer för att hantera. Vi är så otroligt nära till alla känslor som finns. Exakt. Det är väl därför vi... Är det, om jag frågar dig då, är det jobbigt att vara så där nära till känslor hela tiden? För att det är ju... Det är nog inte jobbigt för mig, men nog väldigt jobbigt för folk i min omgivning. Eftersom att jag kan liksom förstöra folks dag. Make and break their day, typ. Beroende på om jag är ljus eller mörk när jag vaknar. Liksom. Ja, för det, det får ju mina vänner och min familj stå ut med. Men det är som att vi läcker på olika sätt. För Julia säger till mig om jag har ångest eller om jag har åkt psykakuten, bit ihop. Medan jag kan må väldigt dåligt. Men jag är till exempel alltid så här, har ett leende på läpparna. Och då kan jag vara så här till dig, men bit ihop. För om du får dåligt humör, då känner man det på en mils avstånd. Och hela rummet liksom... Ja. Men blommor vissnar ju. Ja. Ja. Och det skiter väl jag i. För alltså, men så alltså, vi biter du tar på ansvar, olika sätt typ. Och så läcker vi på andra sätt. Ja. Liksom. Och sen får man ju veta det här. För där blir ju det här med daddy och pappa. Pappas frånvaro, en röd tråd. Vad ni själva väljer för män. Det har ju du pratat om. Ja, att du funderar mycket över dina val. Ja, tidigare val i livet. Ja. Verkligen. Och så varför man vill ha någon som typ kan ta hand om en. Typ. Exakt. Har det någonting med det att göra? Liksom. Och sen utstrålar ju inte du direkt en person som man ska ta hand om. Nej, men jag är verkligen det. Ja, det är det. Alltså jag är ju, du vet, världens minsta lilla tönt. Och jag är också extremt dålig på att ta hand om mig själv. Jag framstår som att jag är stark och sånt där. Men, där är hon bättre. Vet att ta hand om sig själv. Och ta hand om dig själv, ja, där ser man. Vad ska det handla om nästa gång? Är det något ni vet eller bara blir det? Imorgon ska vi podda. Ja. På lördag. Men vi har aldrig manus. Nej, liksom. Utan det blir vad det blir. Ja, det blir vad det blir. Och det blir alltid guld. Kanske berätta när ni satt här vad som händer då. Exakt. Hörrni, vad roligt att ni kom. Jag ska fortsätta lyssna. Det är kul. Och man får verkligen tjuvlyssna, för det är så det känns. Och tack för att ni kom hit. Tack för att komma.